Just nu befinner jag mig vid Glans kalkbrott. Här under har jag hittat ett bergrum som går in i berget. Det ser ut att vara det av något slag. Låt oss upptäcka det. Jag kommer ihåg att jag tittat på en hel del på Kat Karlsson. Och exakt den här var med i hans video. Åh fy vad mycket ohyra det var här inne. Det är så Axe. Den här var med i Kat Karlssons video. Jag har tittat en hel del på honom. Det här är ventilationshål. Men det är ingen fläkt. Det gör ingenting. Jag har mörkerseende på den här kameran. Det är egentligen helt becksvart här inne. Jag ser ingenting. Men det gör ingenting. För jag härskar med naglar och svavel här inne. Alla ska tugga mitt hår och dricka mitt flytande snor. Snoret som tuggar svavelsyra och slickar och tuggar på perversa saker. Axe, du ska äta mina naglar. Äta naglar. Det är inte mycket till dörr kvar av den här. Sablar, kadablar. Det är geting där. Kommer du, jag filmar fortfarande, men vi ska vi gå vidare. Jag tog med den hem till sist ändå. Eller hem och hem. Jag tog med den i alla fall. Här är den. Kom, pussa den lite. Pussa den! Ge den en liten puss. Puss. Vill du pussa? Mm. Pussa den. Axe. Här har ni information om den. Denna har varit med i Kat Karlssons video. Underbart. Jag tog med den hem.